nästa, lite mer komplicerad igen. Därför att vi har 5 före parentesen, så vi måste multiplicera en 5 till båda. Därmed så vi har 5i. Och därmed 10. Okej, så är lika med 18. Vi gör ingenting med 18 just nu. Sen vi har negativ före parentesen, så vi har negativ 1. Och sen addera med 3i. Och då kan vi samla allting genom att subtrahera båda led med 3i. Med 3i. Så har jag 2i. Addera med 10. Om vi räknar den. Beräknar den. 18 minus 1 är ju 17. Och sen subtrahera vi båda led med 10. Så har vi 2i är lika med 7. Och dividerar vi båda led med 2. Så att vi är i är lika med 7 andra delar. Eller i är lika med 3,5. Men jag föredrar den där.